även människorättsaktivist och engagerad i samers rättigheter. Tack. Losing our minds, gotta take the other side. Stay there while we're on the road. Yeah, we're hiding from our lives. We cling to good old times when silence was our only word. Oh, my hate is gone. He won't be back for more. So I keep singing my blue-eyed soul. I kneel down on the ground and I call upon a time where everyone is seen and heard. Många av artisterna vi ser ikväll har medverkat i Musikhjälpen, bland annat det här numret, Mando Diao och Maxida Märak. Vi fortsätter att applådera, för det kommer en till person på scenen. Det är Kodjo Akolor! Kodjo Akolor, som är alltså en av